fick förslag om, jag har en slimefamilj där uppe också, så att den ska jag väl ta och eventuellt bygga något hemåt. Men vänta då, ska vi göra så här att vi sätter varannan så här. Det här är ju väldigt, ja, vad ska man säga, ganska ful design om jag får säga det själv. Men vi får det här träinslaget även här nere. Och här, ja, då går det varannan därifrån. Vi håller på att blanda material här, alltså, så att vi kan täcka för här också. Den här var egentligen onödig då, kan vi dra en slutsats om. Hej. Kan du ta och flytta på det? Sådär. Nu satte jag den där fel. Jag ber hemskt mycket om ursäkt. Den här skulle ju givetvis ha satt ut på den raden då. Ja, vi tar 12 stycken. Då har vi 2 Nej, vi har 6 spalter. 4 spalter till och med om man ska räkna med vedertagen matematik. Den här vanliga matematiken man lär sig i skolan, 1+1 och liknande, som jag inte riktigt behärskade alldeles nyss, märkte jag. Vi tar och byter ut melonerna mot den där, och sen tar vi täppningen där. Så där, och det här ser ju, hur ser det här ut egentligen, om vi kollar på håll. Ah, det ser ut, det ser jättebra ut. Vi får ha upp lite till. Vi tar och bygger där, där, där. Där, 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 där. Så där, nu är det. Ja, men där. Nej, det här går fan inte. Vi måste ha ett och samma här. För att det där ser ju, vi kan ta en jävla polkagris. Polkagristornet från från, ja, nej, jag ska inte, ja, Kaspeskistan tänkte jag säga, men vi har, okej, det har redan gått ett dygn tänkte jag säga, men det har väl ett nytt avsnitt gått redan också. Jag har inte riktigt jätteklämt, alltså det här tar inte så jävla lång tid att spela in, så att jag förstår varför jag har dragit ut på det här inspelningen nu, men det här är väl säkert andra avsnittet nu, så att ni, i och för sig måste, nej, ja, nej, vi kör bara slätfärget. Gör vi. Och där har vi mera såna. Fyller på med såna. Och vi har snart slut på såna. Vi tar och, ah, vad fan. Ja, och sen en musbugg på det också. Hur? Vad fan? Ja! Hissen fungerar! Det är väl det? För det, med, det finns ju inga annat sätt än sån där creeper kan ta sig upp här. Eller ta sig in här, ska vi säga. Så i, typ där är jag när jag försöker vara en optimist. Tolka allting positivt. Oj. Nu ska vi se, hur byggde vi den här då? Den här var byggd så här. Vi tar bort det där. Så fyller vi igen här. Där. Och det var ingen dubbeldörr där, men det var i alla fall en dörr. Så där ser ut som originalet. Vi har dörren där och vi har en tryckplatta där. Lägger melonen åt sidan. Vi tar och lägger ut tryckplattan där. Och sen tar vi och sätter ut dörren där. Så där, då måste vi safeguarda här alltså. Vi tar och går ner här. Ja, man ser att andra så här är på väg upp här. Så att där har vi en lätt kille. Vi har liksom helt, ja, följ inte efter nu, för att jag vill inte ha någon skelettkille efter mig.
Du får gärna följa med upp så kan döda dig när jag väl har kommit upp, men håll dig där för länge. Jaha, men då fungerar ju hissen uppenbarligen för att de spanar där nere och kommer upp här uppe. Och det är väl nu ungefär som eventuellt någon kommentar kan ramla in. Hur har jag byggt den där hissen? Ja, gör så här att ni går tillbaka och kollar på gamla avsnitt då förstås. Känner ni inte för att kolla på gamla avsnitt så kan det förbli ett mysterium. Eller så får ni analysera när jag åker i hissen hur det ser ut där. Det är liksom varannan, vet inte det, varannan vatten och varannan vin. Nej men ja, nej, jag kan visa. Och den är inte färdigbyggd än, så att ni kommer få se i framtida avsnitt när jag styr vidare. Där är det sådär. Baksidan är ju för sig inte så jätteviktigt att den blir exakt, men där har vi trä och vi kan hugga det här. Traskar ni ju oss här med flit, då jävlar. Tjej, här ser vi ner här och kan kolla på bygget. Vad är det för morse där? Ja, nej men vi håller på att grilla på några extra såna här borta som. Nej, det gjorde vi inte alls. Vi hann inte göra det för att vi. Och med vi som är det förstår sig jag själv som inte hann göra det för att ja, vi går och lägger oss helt enkelt i en säng som är här. Ja. Ja. Vi går och lägger oss. Ta fram svärdet. Det var någon som sa det också. Kommentarerna. Jag lär sig kommentarer, förstår ni. Ja, jag kan ju säga det. Att folk som skriver tumma upp så att han ser. Alltså skriver en kommentar och sen tumma upp så att han ser. Typ att kommentarer blir upptummade ökar inte chansen att jag ser saker och ting. Tror det eller ej. Typ jag får kommentarer in i inboxen. Och sen är det någonting som ser intressant ut som jag kan svara på sådär. Som jag inte har svarat på i 7 miljarder videos innan. Eller som, ja, eller om det är ett bra förslag och man bara ska lämna och tack för förslag och så vidare. Så typ är det inget sånt så typ så kommer jag inte se det. För att jag går aldrig in och kollar på videos. Eller alltså jag går in och kollar bland kommentarerna och då söker jag efter den kommentaren som någon har lämnat som har kommit in i inboxen. Och dessvärre har typ 20 pers lämnat kommentarer så får jag bara, jag ser enbart den senaste kommentaren i inboxen då. Men jag brukar ta mig tid, typ de senaste videorna som jag har lagt ut, då brukar jag kolla igenom alla kommentarer och sådär. Så att är det typ 10 personer som kommenterar på en 2 månader gammal video så kommer jag kanske inte nödvändigtvis ha sett alla kommentarer. Men jag försöker i alla fall läsa alla kommentarer och jag läser alla PMs som skickas till mig. Med det sagt så svarar jag inte på alla PMs. Så för att skulle jag svara på allting som jag får, alla kommentarer jag får och alla PMs jag får, så skulle inte jag ha tid att göra videos som ni kan titta och kommentera på. Det är liksom den dystra verkligheten. Men är det någonting som är jätteintressant och sådär, då kommenterar jag sådär. Och ja, så ligger det till. Och är det någonting som jag inte ska gå in på just nu, inte så här, men fan, men jag satt håller på och hugg den där. Så funderar jag en annan design på det här bygget. Den designen är inte riktigt. Alltså den här borde jag göra någonting åt. Undra om jag ska ha en liten gräsmatta där uppe. Jag vet inte.
Men onekligen så borde jag göra någonting av det där någon gång i tiden. Det kan jag ha som ett mål. Att någonting ska hända med det där. Att jag ska använda mig av den där gräsplätten som jag faktiskt har sparat. Vi tar och bygger vidare med sten. Hörde jag sten? Var det någon som sa sten? Det är ju... Alltså typ, nu ska inte jag säga att jag har full koll på... Alltså ni får jättegärna kommentera om det. Typ, förklara... Typ. Jag har förstått att det kommer från, eller min gissning är för att det kommer från Eken, hans video, så att han är känd för någonting med sten och sten och så vidare. Men är faktiskt, jag är faktiskt inte fullt införstådd i hur det där börjar och sådär. Och gärna att typ kommentera och berätta eller lämna typ en video. Länk eller något så här. Alltså skicka ett PM med en video, kolla på den här, så förstår du det här med eken och just den här sten köfräsen och bra grej. För att jag är onekligen intresserad, eftersom att eken, han verkar ha väldigt mycket fans som fortfarande hänger kvar och som kollar på mina videos och skriver sten och sådär, så att det verkar vara en stor grej. Så det vore kul att få ta del av och ha mer förståelse för. För jag har inte kollat så mycket på Ekens video. Jag har kollat på någon så här tävlingsvideo som han har gjort och sånt. Typ att bygga ett slott. Jag påbörjade faktiskt bygga på ett slott för att jag skulle ställa upp i Ekens tävling. Men sen så sket jag i att bygga klart. Eller var det bara, nej fan jag orkar inte. Lat som jag är. Men jag har inte fått mer sånt här. Så vi sparar en trappa till senare.